Hej! Hej. Välkomna till Wallenstam kvartal 3 2025. Vi står här nu på Makaregatorna. Det är ett antal kvarter här i centrum av Göteborg mellan Domkyrkan och Vallgraven. Där det ligger ett antal butiker med hantverk, frisörer och annan verksamhet. Och också fina kontor och naturligtvis fina restauranger. Det är en fantastisk miljö som är väldigt populärt både för göteborgaren och turister här i centrala stan. Fastigheten Kockska huset som vi ska gå in i och prata mer om rapporten byggdes då av Hans Christian Koch för över 200 år sedan som ett värdshus med bostäder. Och nu är det ett värdshus med fantastiska kontor. Så även fasaden då är nominerad till årets fasad 2025. Men Susanne, innan vi går in så förra kvartalsfilmen så skruvade du upp skylten i Kallebäck för din fadderskap. Nu har styrelsen då utsett dig till vice vd i Wallenstam. Ja, även det tackar jag för och känns väldigt ärofyllt. Så tack så mycket, så går vi in och fortsätter om resultatet. Jag välkomnar upp här i Kockska huset. Nu står vi i ett fantastiskt fint kontor. Och vi brukar ju när vi spelar in våra filmer välja lite olika ställen i vårt bestånd. Det kan vara nyproduktioner och det kan också vara sådana här ombyggnationer som vi står i just nu. Ja, vi står här i kontor i Kockska huset. Det är bara ett exempel på de unikt fina produkter Wallenstam kan erbjuda här i innerstan i fantastiska lägen. Men också med, som ni ser, en fantastisk miljö och kvalitet. Detta gör ju att våra vakanser ligger stabilt över tid. Våra produkter och våra fantastiska medarbetare gör att vi ligger på en stabil vakans kring 5%. Vilket är också vårt mål. Och det ser vi inte minst i vårt resultat som vi nu presenterar då för det tredje kvartalet. Där våra hyresintäkter för de här 9 första månaderna går upp 6% och driftnettot också med 6%, vilket motsvarar 100 miljoner. Om vi sen går vidare ner till vårt förvaltningsresultat för våra fastigheter, då lägger man till administrationskostnader och också räntekostnader, så passerar det 1 miljard för våra 9 första månader. Jag tror faktiskt att det är något form av rekord. Det är det. Och vad är det då som har hänt efter då vårt driftnetto? Jo, det är att våra räntekostnader har gått ner trots att vi faktiskt har en högre skuldvolym. Men vi har en snittränta när vi går ur Q3 på 2,44%, vilket var 2,50 då, för 2,51 föregående kvartal. Så den har successivt gått ner. Om vi tittar på resultat efter skatt, totalen, så är det 1,2 miljarder. Och då har vi även lagt till våra värdeförändringar. Och att värt att nämna är våra värdeförändringar på våra fastigheter som uppgår till 714 miljoner. Där har vi inte justerat några direktavkastningskrav det här kvartalet heller. Utan det består framförallt av förbättrade driftnetton i våra fastigheter. Men också att nyproduktionen har kommit in i drift. Och också våra försäljningar vi har gjort under de här 9 månaderna. Ja, just försäljningar. Alltså det är ju en unik situation just nu. Där vi kan då sälja. Vi ser ju att det är efterfrågan på våra fastigheter, så vi kan sälja våra fastigheter till värdering eller däröver. Använda det till återköp av aktier. Och det är ju med en stor rabatt på börsen på våran aktie idag. Och när vi köper in det så fördelar vi det övervärdet på befintliga aktieägare. Så det är en unik möjlighet som vi har tagit vara på. Vi har idag ungefär 19 eller exakt 19 miljoner aktier återköpta till ungefär en kostnad på 900 miljoner som vi har köpt tillbaka aktier från marknaden och fördelat övervärdena på befintliga aktieägare. Så det jag kan säga att jag känner att det är en optimal kapitalanvändning som vi har gjort. Men vi fortsätter ju också investera i nya, inte minst skrapan och nyproduktioner för övrigt. Ja, vi slutar ju inte investera i våra fastigheter bara för att vi gör våra återköp, utan vi gör en kombination av allt.
Vi har investerat 4,7 miljarder i våra fastigheter i år och då har det ju varit förvärv, 3 miljarder av dem och 1,5 miljard i ny- och ombyggnation i våra fastigheter. Vi har haft en start under det här kvartalet och då är det i Älta, vårt stadsutvecklingsprojekt där vi har startat kvarteret 6 och då är det 178 lägenheter i det här projektet. Och just när man pratar om lägenheter så har det ju varit en stor diskussion i media och i Sverige om att det börjar uppstå vakanser på lägenheter lite här och var. Men Wallenstam har inga vakanser. Vi har attraktiva bostadsområden i attraktiva lägen till en fantastiskt fin kvalitet. Detta gör oss lite unika faktiskt. Att vi liksom har en sån produkt som är väldigt efterfrågad. Vi har nu över 300 000 personer som står i Wallenstams bostadskö. Och bara i år har 60 000 anmält sig till Wallenstams bostadskö. Ja, det är en kraftfull efterfrågan i våra 2 storstadsregioner på våran produkt i Göteborg och Stockholm. Och sen om man ska då vända tillbaka till balansräkningen igen, i och med de här investeringarna och förvärven vi har gjort, så har vi behållit vår finansiella stabilitet där vi har en belåningsgrad på 48% och soliditet på 43%. Sen har vi då vårt substansvärde som uppgår till 59,70 kronor per aktie då när vi lämnar den här kvartal 3-rapporten. Ja, vi har då cirka 60 kronor i substansvärde. Vi har 20 kronor kvar som vi ska leverera till aktieägarna 2030. Så vi har mycket jobb kvar, mycket spännande jobb med en effektiv förvaltning, alltså uthyrning, förädling, ta hand om våra fastigheter på ett kostnadseffektivt sätt. Vi har produktion, nyproduktion och ombyggnation som är en stor del för oss. Och vi ska göra ett spännande, fina affärer fram till 2030. Så det summerat så har vi en väldigt spännande och intressant tid framför oss. Tack så hemskt mycket för att du lyssnar på oss, så hörs vi igen på det nya året. Tack. Tack.